Välkommen till veckans andakt. Idag är vi i Uvanå. Och det ligger allra längst norrut i vårt pastorat. Precis vid gränsen till Dalarna. Det ligger vid Uvåns utlopp här i sjön Naren. Eller Nain som vi också säger. Och här har det funnits järnbruk förr i tiden. Det var så pass gynnsamma förhållanden att man bestämde sig för att sätta igång ett järnbruk här för nästan 200 år sedan. Och det här järnbruket, det levde inte så länge. Det blev ungefär 50 år. För sen mot slutet av 1800-talet så började man ju att centralisera järnhanteringen till Hagfors. Och då avvecklar man de små bruken i våra bygder. Men Uvanå levde vidare och gör än idag. Och skogen och vattnet med kraften från den har ju varit viktiga näringar för den här bygden. Och idag bor det människor här både hela och delar av året. Och visst lever byn upp, särskilt på sommaren när det finns jättefina möjligheter här till bad och fiske. Och också i samband med kulturdagarna i 10 mila skogen, då blir det full fart. Kulturdagarna som brukar gå av stapeln i slutet av juli under vanliga år. Så än en gång välkommen till Uvanå. Det är vår nu. Och för oss som bor här uppe i Norden med ett periodvis kyligt och mörkt klimat, så är ju vårens ankomst någonting alldeles särskilt. Och därför blir också Valborgsmässoafton en så viktig högtid för oss. Jag hade en vän som kom från Italien. Och till att börja med så kunde inte han förstå vad det skulle vara för vits med att stå ute och frysa vid en majbrasa. Men när han hade bott i de här trakterna en vinter, då förstod han hur viktigt det var med våren. Så då stod han själv där vid brasan och sjöng vårsånger och värmde sig och hälsade våren. För det är ju så att vi förknippar ju Valborgsfirandet med både sång och med eldar. Det var ett stort steg i mänsklighetens historia när vi människor lärde oss att bemästra elden. Elden kan ju förstöra och förgöra. Men den kan också värma, lysa upp, varna och förädla. Som när vi lagar mat till exempel. Det finns en dubbelhet hos elden som går igen i det mesta här i världen. Vi kan ta vattnet som ett annat exempel. Det är ju nödvändigt för allt liv och så användbart. Vi kan tvätta oss och bli rena i vatten. Vi kan släcka törsten och dricka vattnet. Vi kan transportera gods och ja, det är väldigt, väldigt användbart och livsnödvändigt på många olika sätt. Men vattnet kan ju också vara farligt och om olyckan är framme så kan det vara väldigt, väldigt förödande. I skogen kan vi få lugn och ro och vila. Och skogen ger oss ju råvara till allt från papper till blåbärssylt. Samtidigt kan skogen också skrämma och vi kan gå vilse. Både där och i livet som helhet. Och också vi människor har potential till både gott och ont. Så därför behövs möjligheten till nystart. Möjligheten till förlåtelse och nystart. Någonting som går igen i hela skapelsen. För på Valborgsmässoafton när vi firar vårens ankomst så förlåter vi vintern för mörkret och kylan. Vi förlåter elden för dess förstörande egenskaper och vi låter oss värmas av den på nytt. Värmen ger
kraft och nytt livsmod till allt som växer, åt blommorna och träden och åt dig och mig. För våren, för längre dagar, fågelkvitter och spirande blomster. Tack för möjligheter till nystart. Tack för livskraft och andrum. I Jesu namn. Amen. Avslutningsvis, om du tänker elda, var försiktig. Var rädd om dig och om naturen och dina medvarelser. Kolla vädervarningar. Ta alltid reda på om det är okej att elda där du befinner dig. Och se alltid till att ha vatten och redskap för att släcka till hands om du skulle behöva göra det snabbt. Gud välsigne och bevare dig. Hej då!